Ett så står jag inte ut med att det är så varmt här, men två också den här du himla pressen. Du kommer fixa det! Nej, vi kommer inte hinna! Välkomna till Matkanalen av Arla, mitt namn är Clara Lind och vid min sida så har jag Jonathan Unge. Välkommen! Tack så jättemycket. Vet du vad vi ska göra? Vi ska göra palak paneer. Vi ska tävla. Jaha! Oj. Men vi ska inte tävla mot varandra, vi ska vara i samma lag. Skönt. Men vi ska tävla mot hemkörning. Okej. Vad stressigt. Ja, jag vet. Vi måste typ sätta igång. För stressmage direkt. Vi ska göra smörig paneer. Så att det är en indisk rätt, en vegetarisk gryta. Och det vi ska göra nu är att vi måste vänta faktiskt på en liten go-signal här. För det är någon bakom kulissen här som har hållit på och beställer smörig paneer från en restaurang. Och innan den här, då ska vi vara klara. Mm. Okej. Okay. Yes, bra. Vi kan köra. Vi måste köra igång direkt. Vi kan börja med riset. Okej, okay. Då tar jag bort den. För nu blir det lite stressigt, ja. Så riset så tänker jag först, om vi kan göra så att jag börjar skölja det. Mm. Så kommer du få göra lite andra grejer här. Okej. Okay. Vad vill du att jag ska göra? Får inte gå nu när jag behöver dig. Vad vill du ha mig? Jag hade gjort sån här tjej-indisk mat tidigare. Jag är inte tjejer som beställer palak paneer. Om man ska köna. Helt onödigt att köna. Du kommer få börja skära upp löken, ja. Och vitlök och ingefära. Mm. Och chili. Så börja så här. Så det här ska vi liksom fräsa medan jag ska stå och skölja. Jag kommer stå här och skölja lite ris. Vad trevligt. Jag kollar ganska mycket på TikTok. Ja. Och då får man lära sig en hel del från de TikTok-kockar där. En av de grejerna är att man inte ska skära bort den här. Flurpen? Ja, precis. Jag måste ha en kastrull. Just det, vi måste sätta igång med liksom... Hörru, du är verkligen stressad. Jag förstår inte hur jag har kunnat klara ett riktigt kök. Jag hittar ingen kastrull. Men har vi ingen? Alltså, är det här ett moment där jag riktigt ska hitta den? Eller? Hur vill du ha den här med fröna i? Det är om vi vill liksom ha lite hetta. Ja, då tuffar jag mig då. Okej, nu fick vi precis reda på här att maten är klar på restaurangen. Så jag tror vi måste typ lägga på ett kol här. Okej, du ska hacka jättefort. Ska jag båda de här i? Det här får man välja själv. Man kan ju ha i hur många chili man vill. Och sen så kan man ju ha i andra grönsaker. Nu tänker jag att vi har morot. Man kan också ha pumpa, man kan ha sötpotatis. Zucchini? Ja, det kan man också ha. Mm. Men vad brukar du liksom laga för mat hemma? När jag inte då värmer, vad heter det, halvfabrikat, så har jag en svampsoppa som är en trattkantarell- och ädelostsvampsoppa. Mm. Och den serverade jag en gång till min kompis Bob. Mm. Och han hatar tre saker i världen. Nazism, trattkantareller och ädelost. Och vad heter det, jag serverade den till honom. Han tyckte den var jättegod. Ja, men bra! Ja. Men då man nu blir det ganska dåligt här för jag blir så himla stressad av dig. Eller tiden framförallt. Så, okej. Nu vill inte jag att det här ska brännas. Vi kör lite så här. Annars tycker jag det som är det svåra som jag är mest rädd för när jag kommer till matlagning. Mm. Det är att steka kött. Och jag har kollat på hur många TikTok-videor som helst. Nu kommer du få lägga allt det där i här nu. Mm. Vi kommer även köra... Ja, åh gud vad smart. Tack så mycket. Vi ska ha i kryddblandningen. Vad är den finaste restaurangen du har varit på? Alltså jag har en sån lista vart jag skulle vilja gå. Vilken finaste restaurangen du har varit på? Den finaste restaurangen jag har varit på är Alain Ducasse i Paris. Gud så avis. Nu kommer jag hälla på lite morötterna här. Vet du att de hade tre sorters smör på bordet? Vad var det för smör? Salt, halvsalt och icke-salt. Alltså det finns ingenting mer franskt. Nej. I den här meningen. Och när jag fick brödet och åt brödet och smulade, då kom det fram en person med en liten, liksom, som, det var inte det, men det såg ut som det, liksom en liten guldborste och liksom borstade bort smulorna som jag hade smulat ner på duken. Fancy, eller hur? Det finns ju... Alltså, oj, shit, vad starkt blev. Kände du den nu? Ja. Alltså vi hade ju i flera chilisar. Ja, du borde tagit bort fröna. Jag börjar skära upp osten. Och sen så ska vi bara ha i lite tomater och sådär. Gör det. Det här är tomatpuré bara. Det där är tomatpuré. Varför har jag tomater och tomatpuré? För att tomatpuré... Nej, gör du fel? Jag tycker det är bäst att köra i tomatpurén först. Steker du lite här. Förlåt. Nej, det är lugnt. Nej, men tomatpurén är ju mycket, mycket liksom mer. Den är mycket mer koncentrerad. Mm, det är. Paneerosten, det är ju en naturligt väldigt proteinrik ost som man har i väldigt många indiska rätter. Den är väldigt mild. Den är tacksam av en massa olika saker, men du kan ju också, som vi, nu bara ha den i slutet, men den går ju också jättebra att steka. Man kan säkert fritera den. Det, ja. Eller hur?
Vi måste ha lite buljong. Är det därför att panirosten har så mycket protein? Är det därför alla vegetarianer är så galna i den här? Den är ju... Det är som kött. Det är så kött. Mm. Nej, men den är ju väldigt... Alltså, den är ju god i texturen. Jag älskar ju panirosten, för den är verkligen liksom fast och... Den är nice, den är god. Vad är det här och vad vill du att jag ska göra med det? Du bara gav den till mig. Jag vill att jag häller i den där. Vad är det för någonting? Det där är grönsaksbuljong. Jaha. Ibland undrar jag om det är bara, alltså, it's me and my voices. Oh. Det här är det. Va? Vad snabbt det gick. Vad fint. Det är det bästa ris jag har gjort. Wow. Tack. Oh, nej, nu är det 10 minuter kvar. Okej. Okay. Oh, alltså, det här är typ det bästa ris jag har gjort. Eller du, Jonathan. Det är det bästa ris. Nej, inte power, oh, herregud. Nej. Är det en billig rätt? Det här är ju en väldigt bra matlåderätt. Aha. Mm. Och den är ju, alltså, eftersom egentligen alla kan äta den, kan ju variera den hur du vill. Man kan ju ha i kött i den om folk skulle vilja ha det. Nu tycker inte jag att man behöver det när man har den här rosten. Andra gott grejer man kan ha med... alltså, jag kan tänka så här, en salsiccia. Eller nej, bästa inte. Skulle du vilja salsiccia i där? Nej, men kanske så här rökt korv. Okej, nu. Nu är det jättestressigt. Nej, men nu ska vi se här. Jag ser det på dig. Nu ska vi få köra i lite spenat. Vi tar som ingefära. Jo, jag stod och skar massa ingefära. För smöret i den här smöriga, det kommer vara i slutet. Okej. Okay. Mm, så vi liksom blandar in den. Och det är nice när man har det kalla smöret i, för då liksom... Emulsion. Emulsion? Ja, ah, okej. Okay. Har du varit med mästerkocken? Ja, jag vann det. Är det där de gör, där de får medaljer eller där liksom... eller där, är det den som han Graham Gordon, eller vad heter, hade... Gordon Ramsay. Du vet inte vem Gordon Ramsay är? Klart jag vet vem Gordon. Men är det den han har? Är det den du har blivit? Ja, fast svenska. Jag har inte varit med Gordon Ramsay. Nej, men den svenska såklart. Ska jag ha i limen? Men det är 8 minuter. 8 minuter. Det är 8 minuter. Ja, okej. Okay. 2 minuter mindre än 10. Nu... Jag kokar så mycket så fort jag kan liksom. Ja, okej. Okay, bra. Är det bra? Ja, men kolla. Vet du vad? Jag tänker nu att det där är bra. Ja. Alltså, kolla gullarna. Så som små marshmallows. Ja, så jättefint. De ser verkligen ut som sån här perfekt brända marshmallows. Nu ska vi faktiskt ha i det viktiga i grytan. Och det är the butter. Ja, ska jag hjälpa till? Och nu ska jag röra så ja, nu får du röra lite. Och vi ska smaka av med limesaft. Och syran tillsätter vi i slutet. Varför då? För annars försvinner den. Exakt. Så. Nu ska vi se. Just det. Glöm inte att prenumerera och gilla en like på det här klippet. Så vore vi tacksamma. Nu ska vi lägga upp. Jag är helt svettig. Två minuter kvar. Ett så står jag inte ut med att det är så varmt här. Men två också den här du kommer pressen. Fixa det. Nej, vi kommer inte hinna! Okej, nu är det 30 sekunder kvar. Men det här ser inte trevligt ut. Ja, exakt. Jag hör någon i trappan. Nej! Okay. Nu har vi bara det sista kvar. Jag hejar på. Här, du får lägga på lite ingefära. Lägg på ingefära på den. Nej. Och jag kan lägga på lite mer koriander. Okay. Torka kanterna som du tyckte var så viktigt. Oj! Okej, okay. Vänta. Kolla! Du ser en. Well, look at us! Bra jobbat av oss. Ja, verkligen. Så! Okej, okay, vi är klara. Ja. Vi fixar faktiskt. Jag blev jättesvettig av det här, för det var så stressigt. Vad tar man först? Man får liksom blanda lite så här. Och sen så tar vi lite rice. Det var svingott, urbra ris. Mm, alltså, men och gud! Den här, jag tycker också att den var jättegod. Jag tycker inte alls att den var för stark. Nej. Det har hett i sig, men jag tyckte att den hade blivit lite för mäkig annars. Det går ju dessutom nästan mycket fortare. Nu var jag 10 sekunder fortare. Ska vi prova konkurrenten där? Jag tycker vi provar den vi har köpt. Det var liksom en helt annan rätt. Det var en helt annan rätt. Vad söt den var. Mm. Men jag tycker faktiskt... Vi var överlägsen. Mm. Inget mot dem vi beställde av. Men Jonathan, tack snälla för att du kom och lagade mat. Tack för att du kom. Alltså, det var jätteroligt. Tack. Och recept på den här smöriga paniren, det finns nere i beskrivningen länkat där receptet. Så det är bara att trycka det så kommer direkt till receptet. Och ge oss en tumme upp, eller hur? Mm, för de gillar ju ändå det vi gör. Just det. Och prenumerera. Kan man prenumerera på det här? Jo, det är klart man ska prenumerera så ni inte missar någonting. Och kommentera gärna också. Så ses vi en annan gång. Hej då!